Dino Islamovic dagen före hemmamötet med Örgryte. Hur känns det? Jo, det känns bra. En bra träning idag. Känns som att det är pigga ben, så det är bra. 2 poäng på de 3 inledande matcherna. Vad känner du kring säsongsinledningen? Ja, det är inte tillräckligt bra. Men det är inte som att börja, det är som att sluta. Så förhoppningsvis så vinner vi imorgon. Så kan vi bygga på det. Men vad tycker du om spelet här i inledningen? Alltså, det har hackat lite grann tycker jag. Men jag tycker främst så måste vi kunna vara bättre på att stänga matcherna. Jag tycker mot Falkenberg spelade vi ganska bra första halvlek. Men ändå ligger vi under 2-1. Norrby kanske inte har en bra första halvlek. Men håller vi tätt där så kommer vi ut andra halvlek och vinner. Så det är små detaljer egentligen, tror jag. Det känns som ni skapar inte så jättemycket chanser. Va? Hur ser du på det? Ja, så är det ibland. Det är någonting vi har kollat nu i veckan. Förhoppningsvis kommer det vara bättre imorgon. Men du var ju inblandad i ett väldigt snyggt mål i Borås. Blev jämförd med Barcelona. Hur tänkte du kring uppspelet där till mål? Nej, jag fick bollen av Robin. Han spelade framåt. Tror jag passade Zoran som spelade till Heinz, spelade till mig. Sen så försöker jag hitta en till Salle som lägger tillbaka den riktigt bra till mig. Och då känner jag att han kommer ut igen i vinkel. Och då lägger jag en gång till och han lägger en fantastisk pass i djupet till mig. Så kommer Zoran igen och tänkte jag snyggare att passa än att jag har mål själv. Så det blev snyggt till slut. Hur många gånger har du kikat på dig efterhand? Du har bara ett par gånger faktiskt, ett par gånger. Men det var snyggt? Det var riktigt snyggt tycker jag. Bland det snyggaste jag har sett faktiskt. Har du själv varit inblandad i något liknande mål tidigare? Inte på det sättet, nej. Hur ska ni göra för att fortsätta få till den typen av anfallsspel som ni lyckas med? Alltså, jag tror vi måste våga spela framåt. När vi har läge så måste vi kolla upp och lägga den. Antingen på fötterna eller djupet och sen därifrån så får vi binda bollen och försöka spela. Så när vi vinner boll också på plan halva då kan vi inte spela bakåt utan vi måste spela framåt. För då finns ytorna. Det är inte ofta man gör mål från målvakt och rullar igenom hela laget. Utan ofta ser det på deras misstag så när de gör misstag måste vi ta bollen och försöka göra mål. Du kom ju själv in i laget här vintras som ett nyförvärv. Hur känner du att du har kommit in i spelet här? Jo, det är bra. Bättre och bättre för varje match. Jag har spelat med Salif. Jag tror jag har spelat 4 matcher, om jag inte säkert. Och det känns bättre och bättre tycker jag. Samarbetet med honom och i spelet allmänt så känns det bra. Sen som du säger, vi kan skapa mer tycker jag. När det gäller hela laget också. Men, så, ja. Hur viktigt känns det att få till första segern imorgon? Det är klart, det är alltid viktigt att vinna. Det är därför vi spelar. Men jag tror, så länge vi tror på det vi gör och så kommer det lossna och då vinner vi imorgon. Örgryte då, på andra sidan planhalvan, vad tror du om att möta ÖIS? Alltså jag kan inte så mycket om det, vi har gått igenom dem lite nu. De ser ut som ett spelskickligt lag. De har ett par bra spelare, men jag tror vi kan vinna över dem ganska enkelt. Blir det något tiki-taka-spel imorgon? Det får vi hoppas.